Guds frid. Vi ska sända ett rop till Gud igen. Ja, vi tackar dig, Herre Jesus, att snart ska basunen ljuda och ropet höras, se han kommer. Och du kommer i ära, makt och härlighet på himmelens skyar för att upprätta ditt rike. Herre, hjälp oss att bevara perspektivet i en mörk tid. Hjälp oss att se att det här är inget överraskande, det sker som du har sagt. Det måste bli värre innan det blir bättre. Du har talat tydligt om det som ska komma, men det är ingen överraskning för dig. Nu ber vi, Herre, att du med din heliga ande ville beröra våra hjärtan ikväll, så vi fick se något mer än det kroppsliga ögat ser. Herre, bevara vårt fokus. Hjälp oss att komma ihåg att vi är ett folk som är på väg. Vi har ett mål. Och så må du ge mig, Herre, allt det du ser att jag behöver i denna stund. I Jesu namn. Amen. Ska läsa några verser från Matteus kapitel 4 och från Matteus kapitel 7. 4, vers 18-20 i Jesu namn. När Jesus vandrade längs Galileiska sjön såg han två bröder, Simon som kallas Petrus och hans bror Andreas. De stod och kastade ut nät i sjön, för de var fiskare. Jesus sade till dem: kom och följ mig, så ska jag göra er till människofiskare. Genast lämnade de näten och följde honom. Matteus 7, vers 13 och 14. Gå in genom den trånga porten. Den port är vid och den väg är bred som leder till fördärvet. Och det är många som går in genom den. Men den port är trång och den väg är smal som leder till livet. Och det är få som finner den. Amen. Budskapet om den trånga porten och den smala vägen är ju inte precis något som verkar förlockande för människan efter syndafallet, eftersom vi förlorade perspektivet. Vår fallna natur önskar heller en bredare väg, en lättare port, enklare förhållanden. Alltså vår egoistiska natur, vi upplever ordet trång som något vi helst bör undgå. Det är ett negativt ord liksom. Och lika väl så är det genom den trånga porten och till den smala vägen som Gud kallar oss att gå och följa. Det är det han inbjuder oss till. Det är det han säger och talar om vad som väntar oss. Och alltså, det är inte något tvång. Gud kallar oss att välja, men han ropar på oss. Och han kallar som han kallade de här två och sa: följ mig, följ mig. Det var också det som mötte mig. Han lockade inte med guld eller gröna skogar, men han sa: ta ditt kors upp, Kurt, och följ mig. Och jag ska sända dig som ett får bland vargar. Det hörs ju inte särskilt förlockande. Men jag kunde bara ge ett svar. Alltså, när jag mötte honom och hans blick, så visste jag, honom måste jag följa. Och han lovade inte guld och gröna skogar. Men det var någonting som sa mig att den här mannen, han är värd att följa. Och som jag sa, han lockar inte med några falska löften.
Han kamouflerar inte att ingången är trång. Han säger inte att det ordnar sig efterhand. Det är lite trångt vid ingången, men sen ska det bli bredare. Och så tänkte jag, om det här är vad Gud kan inbjuda till. En trång port och en smal väg. Om det är det han kan erbjuda människan, varför kallar han då? Och han döljer inte vad som väntar den som svarar ja. Jo, han kallar därför att han älskar dig av hela sitt hjärta. Och om den trånga porten och den smala vägen hörs svår och krävande, så är det så här att Herren vet var den andra vägen som ser så lätt ut slutar, vad den leder till. För många år sedan, det var på 70-talet, i början på 70-talet. Jag skulle till en plats som heter Skien. Och jag hade lite migrän, så jag kunde inte köra bil, så jag var tvungen att ta tåget från Oslo. Men det kom inte så väldigt långt, så skar liksom motorn på det här lokomotivet och vi blev stående och väntade på bussar som kom. Och så kom det en massa bussar då. Och jag måste ju då se efter den buss som det stod Skien på, för det var ju dit jag skulle. Och så kom det en buss som för många år sedan skulle ha varit museiföremål i Sverige. Och det var man erbjöd de som ville till Skien. Men jag gick ju ombord, för det var ju dit jag skulle. Och jag hamnade vid sidan av en man, och så har vi kört ett litet stycke, så började vi prata lite grann. Och jag kom in på det att jag tillhör Jesus. Ja, så jag var med i ett ungdomsarbete när jag var ung. Jag var med i en församling, men han var ute av det nu. Det var förr. Nu hade han en fantastisk jobb, ett fantastiskt hus och en fantastisk fru. Han hade allt han kunde önska sig. Och jag sa, känner du inte att du saknar något av det du hade för? Nej, sa han. Alltså, det kan inte stämma. Jag tror inte att du är så dum och korttänkt. Då skulle du ha sett. Då blev det ögonkontakt. Vad säger du, sa han? Alltså, det där, det kan inte stämma. Du sitter ju på den här bussen. Vad menar du, sa han? Ja, men sa jag, om du skulle leva efter den här principen, det var ju fyra bussar som kom, och den längst till höger med kaffeservering och luftkonditionering, den skulle ju du ha tagit. Ja, men sa han, den gick ju till Arvik. Ja, men sa jag, vad spelar det för roll var det slutar, bara du sitter bekvämt. Din filosofi är ju att du ska sitta bra och det ska vara så härligt, och sen betyder det ingenting vars bussen går. Det blev stilla en stund. Och så sa jag, broder, säger han, det går bara två bussar genom livet. Ja, han hade förstått det. Ja, sa jag, och du sitter på fel buss. Ja. Resten faller under tystnadsplikten, men han lovade att ta kontakt med den pastor han hade känt förut när han kom hem. Jag vet inte hur det gick. Men jag vet bara en ting, att de flesta reser genom livet och väljer den bekvämaste bussen och tycker att det är bra så länge det känns bra. Men alltså, vår fallna natur har förlorat evighetsperspektivet. Vi blir så oerhört upptagna av ögonblicket och av vad som känns bra och vad vi önskar rent mänskligt. Och därför vet Gud att han om och om igen genom hela livet måste ropa på oss och kalla oss. Intressant, varje morgon jag vaknar så kan jag inte undgå att tänka på att det är en herre som kallar mig idag. Att välja den smala porten idag. Välja den smala vägen. Därför att det är den som leder till livet.
För den här världens Gud, han har förblindat det otroendes sinnen så att de ser inte ljuset som strålar ut ifrån härligheten i Kristus. Tänk att evangeliet är fullt av ljus. Evangeliet är ett budskap som strålar av ljus, men människan ser det inte för man är så förblindad. Och alltså, Gud, han vet något som den fallna människan inte vet. Och det som jag sa, var den här vägen som ser så fin ut slutar. Satan som är Guds fiende och din fiende. Han vill locka och kalla dig till att leva ett liv utan Gud. Han säger inte att du medvetet ska välja bort Gud, för då vill du vakna till. Men han bara sörjer för att fylla din dag med så många intryck och så många ting som är viktiga och engagerar att det till sist inte blir tid till Gud. Han önskar att kalla dig och locka dig att leva ditt liv utan Gud. Så att du ska bli bedragen och dö utan Gud. Jesus säger i Johannes 10, jag är porten. Om någon går in genom mig ska han bli frälst. Och så säger han, tjuven kommer bara för att stjäla, mörda och ödelägga. Tror vi det? Alltså vi uppför oss ju ibland som vi trodde det var inte så allvarligt att leva. Får bruka en bild igen. Tänk dig att jag sitter där hemma i lägenheten och så ringer det på dörren. Och så går jag ner och öppnar och så kommer det en och säger, hej, jag är en tjuv och jag vill komma in i ditt hus för att stjäla, mörda och ödelägga. Jaha, välkommen, ska jag sätta på kaffet? Jag menar, det här är inte bara bilder, det är en verklighet. Jesus är inte bara porten. Men du ser, han är också sanningen. Och därför kan han inte ljuga och säga, följ mig Kurt så ska det bli enkelt och bra. Följ mig så ska jag lösa problemen. Nej, han säger att det kommer att kosta något. Men som jag sa, det var något med hans blick. Jag bara visste. Han måste jag följa. Och så kom tårarna och vargarna. Men det betyder ju inte att Herren har glömt mig. Han berättade ju det i förväg så det inte skulle bli så överraskande. Så inte jag skulle tro att nu är det snart slut. Det är bara mina känslor som säger det. Och alltså, vi sjöng mycket på 60-talet. Han kan gå förbi dig och gå till en annan. Då har du förslösat din sökningstid. Du förstår min vän att nåda tid och levnadstid är inte alltid detsamma. Alltså så älskade Gud världen att han utgav sin son. Så, alltså på det sättet. Det är Guds kärlek. Jag satt en plats och jag minns inte om det hette Skip eller var ett eller annat vi spelade. Det var en 5-6 stycken. Bland de här så var det en tjej på 14-15 år. Och när de andra gick ut och det var bara jag och den här unga tjejen där, så ser de på mig och så säger de, Kurt, tror du att alla kommer till himlen? Nej, så det vet jag att de inte gör. Alla kommer inte till himlen. Ja, men det är fruktansvärt orättvist, sa hon. Åh, så är det det? Ja. Ja, men så då må jag bruka en bild. Tänk dig att du och jag, vi är på sjukhuset till undersökning. Och så säger läkaren att vi båda har en livsfarlig svulst som kommer att kosta oss livet. Men, säger läkaren, vi har upptäckt den så tidigt. Så om vi får operera er idag kan vi 100% garantera att ni blir helt friska.
och så väljer jag ja och blir opererad. Och du tackar nej och går hem. Och så efter ett halvt år dör du. Vill du då säga att läkaren var kärlekslös? Nej, sa hon. Det är ju jag som har valt det. Ja, just precis. Alltså det är ett uttryck jag mötte som nyomvänd. Och jag använde det själv innan jag blev omvänd. För livet var ju så kort så det gällde att få mycket ut av det, inte sant? Så jag levde efter den här förpackningen som själafienden säljer. Han har en förpackning han säljer som kallas för leva livet. Ja. Men det är väldigt liten text på det som står under. Som förklarar vad det här leva livet betyder. När själafienden säger leva livet, då betyder det att gå mot död och grav utan Gud och utan hopp. Men det säljer ju inte så bra. Så därför kallar han det för leva livet. Jesus säger den som vill rädda sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv för min skull. Och det vill säga den som är redo att mista sin egoism, sitt självliv och sin självkoncentration. Gud tvingar ingen, han kallar. Men det är viktigt att vi säger, det pratas mycket idag om att Gud är kärlek. Och det är sant, det är en sida av sanningen. Men vi må komma ihåg, vi kan aldrig prata om Guds kärlek utan att prata om Guds helighet och rättfärdighet. Gud är kärlek, ja. Men den som inte får sin synd förlåten, han står under Guds vrede. Det hjälper ju inte mig att Gud älskar mig om jag har valt att stå under Guds vrede. Det är ju bara två utgångar på människolivet. Och den som säger något annat, han påstår därmed att Gud ljuger. Vill du påstå att Gud ljuger? Du ser, han ljuger inte. Och därför ska du lyssna till hans kallelse. Det är farligt att vandra genom den här världen. Därför ropar Gud också på dig idag och säger, följ mig. Jag vet inte vem du är. Kanske det är lika gott. Men jag vet att det sitter en här ikväll som ska höra det här. Det var egentligen en annan text om den heliga stillheten. Men jag ringde till Martin och sa att jag bara måste tala om den här texten. Och det är möjligt att andra inte får något ut av det. Men det kommer att vara en i Vasa ikväll som vet att det här gäller honom eller henne. Kanske är det visligt av Gud att jag inte vet. Jag ska bara ropa ut det. Min vän, Gud kallar dig. Gud kallar dig till att dagligen få läka dina sår. Gud kallar dig att dagligen få förlåta din synd. Ge dig visshet, barnaskap och evigt liv. När vi ser ut över världen idag så är vi inte i tvivel om att ondskan existerar. Ondskan är på frammarsch och kommer att vara det helt tills basunen ljuder och han kommer. Och det här att förblinda och fördunkla människorna, det är Satans strategi. Han vill sörja för att du inte ska ha tid att tänka på din odödliga själ. Som jag sa, du behöver inte medvetet vända dig bort från Gud. Du behöver inte medvetet vara Guds fiende, bara du inte har tid med honom, så du blir likgiltig för det eviga. Du ser, när inte Gud får fylla vårt liv, så får det plats hos oss något som kallas för hem. Alltså när vi är utsatt för något, så finns det en önskan att få revansch och få ta igen.
Det talas ibland om kraft, och Guds rike består inte i ord men i kraft. Men som ung så höll jag på att bli vilseförd. Jag blev utlovad kraft i alla möjliga variationer. Och det skulle bli så fint. Liksom, ja, jag ville ha kraft. Men när jag sen började umgås med Gud själv och studera den här boken, så blev det lite mer komplicerat. Och så är det som Gud säger: är du säker på att du vill ha den här kraften? Och så förklarar han för mig hur det här fungerade. Och så är jag inte lika skråsäker. För du förstår, det han utlovar till mig är inte en kraft som gör att jag kan resa runt och säga: det här är grabben som har det, hör på mig. Men han utlovar en kraft som gör att om någon slår mig på den ena kinden, så har jag inte lust att ta igen, utan jag vänder den andra kinden till. Det är en kraft som gör att jag inte önskar något ont över mina fiender. Det är en kraft som inte ger någon ära i den här världen och som inte ger mig rätt att hämnas för någonting. Hämnen, det är syndens stora drivkraft. Att på ett eller annat sätt få ta igen mot någon som har gjort oss orätt. Och när en bitter rot får plats i hjärtat, då kan man inte längre förlåta. Och oberoende vad vi varit utsatta för, om vi inte kan förlåta, vem det nu än är, så är det en cancersvulst som äter upp oss inifrån. Och det är en sanning vi varken önskar erkänna eller inse. Men den här tidsålderns Gud gör allt han kan för att få oss under kontroll och styra oss. Medan Gud önskar att kalla oss ut ur mörkret och in i sitt underbara ljus. Tänk! Och när jag kommer in i det ljuset, då ber han oss och säger: nu ska du ge vidare det du har fått alldeles gratis av mig. Och det är något märkligt med den här gåvan. Om vi inte ger den vidare, så verkar det som vi förlorar den. Han kallar oss att leva i efterföljelse. Och Gud kallar det inte en grupp eller en bestämd församling eller bestämd organisation. Han kallar efterföljare, och han kallar dem en och en. Och när jag nu har rest runt i det nordiska land och i Europa, så upptäcker jag att han har det sina både här och där, och ibland där jag minst hade väntat det. Men alltså, jag blir så glad när jag möter en bror eller syster där jag känner igen den här Jesus-entusiasmen. Det där, då vet jag, han eller hon har mött han. Ja. Det är inte något man kan lära sig upp till. Och jag nämnde förra timmen om människor som har satt spår i mitt liv. Några mycket lärda, andra de mest enkla människor. Men alltså människor som var vidrörda av Gud. Jag nämnde Oskar Hansson, en färghandlare. Jag mötte honom första gången 1969 på ett möte i Lörenskog. Jag var lite sent ute och sprang lite för fort in i själva lokalen, så jag kolliderade med en man som var lika gammal som jag har blivit efterhand. Och så sa jag: ursäkta, sa jag. Ursäkta, sa han. Är du svensk? För de säger unnskyld i Norge. Ursäkta, är du svensk? Ja. Ja, jag må kanske presentera mig, sa han. Oskar Hansen, kallad av Gud till färghandlare. Och så gick han och satte sig. Då var det naturligt för mig när mötet var slut att fånga upp den här karen och sa: kan jag få adressen till den färghandeln? Eller jag tänker på en kille som heter Allan. Han var 8 år och gick i andra klass. Cirka 5-6 mil från där jag växte upp. Och han gick med en sån här, vad kallas det, en plakat här där det stod: Jesus älskar dig. Och blev så mobbad på skolan för det där. Och det var så surt. Och hans far sa till honom: du förstår, Allan, du kan vara ett Guds barn utan att gå med den där. För det gav verkligt besvär.
och speciellt med dem i sjätte och sjunde klass. Du behöver inte gå med den där, sa far. Det måste jag visst, det sa han. Ja, men sa hans far, det. Du må inte bli lagisk och tro att du liksom har ingenting med det att göra, sa han. Men du känner ju mig, pappa. Du vet ju hur blek och rädd jag är. Om jag inte går med den här, jag får ju inte sagt ett enda ord om Jesus till någon. Fattar du inte, pappa? Jag må gå med den här. Ja, men sa hans far, det blir inte lätt. Nej, men det får hellre stå till, sa han. För jag kan inte leva med tanken att jag ska gå helt till sjunde klass och inte få sagt ett ord till någon. Och så en vårdag när det hade regnat och var nog så sörligt och Allan gick förbi, var den sjätteklassing som satte ut foten, så Allan gick rätt ner i leran och sörlan. Och så stod sjätteklassingen där och skrattade och folk stod runt omkring. Så ser Allan upp på sin baneman och så sa han, åh, sa han, vad jag är glad att Jesus älskar dig, för jag klarar det i alla fall inte. Nej. Efter den dagen fick han vara i ro för sjätteklassingen. Efter den dagen var Allan aldrig mobbad mer. Och jag vet att han fick betyda något för i alla fall någon som gick på den skolan. Jag ska berätta om en person till. I ett land som heter Slovakien. Jag var på en konferens för Transworld Radio som var i Bratislava. Och när jag skulle hem så var jag tvungen att vänta i två dygn, för då kostade flygbiljetten bara hälften så mycket. Det var innan det blev såna billiga biljetter det här. Så jag sa till min fru, är det okej att jag väntar till måndag istället för fredag kväll? Jo, det var okej. Om vi sparade missionen för så mycket pengar så var det okej. Och så tänkte jag, då ska jag besöka den här mannen som vi stödde lite grann, som arbetade inför radiomission. Så jag ringer hem till dem och det är frun som svarar och jag sa namnet på honom. Är han hemma? Nej, sa hon, han är ute. Ikväll, han kommer sent. Så ringde jag dagen efter och då var han också ute. Men hon svarade så undvikande på något sätt. Jag sa, är han på mediacentret? Är han på ett möte? Nej, hon svarade bara undvikande. Jag tänkte, vad är det här? Och så dagen efter när jag är ute och går på stan i Bratislava så möter jag en som känner den här brodern och så sa jag, vet du vad han gör nu för tiden? Jo, sa han är ju ute på den och den industrin och tvättar golv 6 kvällar i veckan. På den tredje dagen fick jag uppsökt den här brodern och så sa jag det att du kommer inte att överleva om du ska jobba först full dag på mediacentret och sen 6 kvällar i veckan tvätta golv och skura golv. Ja, men sa han, jag har ju ett litet barn och en fru och jag måste ha mat på bordet. Ja, men sa jag, vi har ju frågat dig i 2 års tid om det är nog det vi sänder som stöd, för vi har ju sänt samma summa i flera år. Ja, men sa han, då Gud gjorde så jag fick den här jobben så är det ju nog. Och så sa jag, hur mycket ger det att du skurar golv 6 kvällar i veckan? Det gav 1600 kronor på 6 kvällar. Och då sa jag, när jag kommer hem till Norge så ska jag ringa upp 8 vänner. Och be att de ger 200 kronor i månaden. Och så från nästa månad så sänder vi 1600 kronor mer. Och så slutar du att tvätta golv. Så att du kan hålla ut i din missionsgärning. Men du vet, när du möter såna här människor, det säger ofta mer än 100 predikningar. Jag glömde aldrig det där. Alltså den där iven att tjäna Gud. Eller när jag skulle besöka Slavomir när jag var i Bratislava.
Han bodde på det vi kallar slumsidan av Donau. Och när jag kom upp i den lägenheten och i den trappuppgångarna så tänkte jag, käre Gud, bor de här? Med en liten unge. Och så när jag kommer in i den här gamla lägenheten så slår han ut med armarna och så sa han, är det inte fantastiskt? Och jag sa, broder, du har studerat 3 år i Norge och vet hur vi bor och lever. Om du säger att den här lägenheten är fantastisk, då ljuger du, för det menar inte du. Ja, men sa han, det har jag aldrig sagt. Har du inte det? Så du stod nyss där och sa, är det inte fantastiskt? Jag menar inte lägenheten, sa han. Men är det inte fantastiskt att Gud fann en lägenhet som är så billig att vi har råd att fortsätta att jobba i mission? Alltså det gör någonting med mig att möta en ung kille som handlar och tänker så. Möta några av de här som har gått genom den trånga porten och som med ett smil på sina läppar vandrar på den smala vägen. Alltså, har du mött budskapet från honom som säger, följ mig? Inte tidsandan, inte vad som förväntas, men mig. Det kom en punkt också i mitt arma liv då det gick upp för mig att graven inte var det sista. Bara inkörsporten till evigheten. Men genom sin ande och sitt ord öppnade också Gud mina ögon för det profetiska ordet. Och inte minst för himmelen som är en verklighet. Alltså, vad vill du göra med allt det du har hört idag och ikväll? Ska du fortsätta som förr eller ska du stoppa upp och tänka och prioritera? Min vän, det är viktigt att komma ihåg, livet är kort. Döden är oundviklig. Och evigheten är lång. Och vart vägen leder, det har Gud berättat om. Det finns alltid vägar som är lättare, portar som är vidare. Men alltså, under en smugglarresa med biblar till Rumänien, jag och en dansk broder, vi gick aldrig med någon bibel på oss i tillfället det var kontroll eller det blev undersökt, för då var ju det hela över i och med det bara. Så vi slog ofta läger ute i skogen. För om du tog in på en campingplats så var det ju så här att när du skulle resa för att besöka de troende så var det ju alltid någon som ringde och så var det en civil bil som följde efter din. Så du kunde inte bo på någon campingplats. Då var du liksom, då visste du att du fick sällskap när du reste. Så vi bodde som regel ute i skogen och det gick för det mesta bra. Och så skulle vi iväg och möta de här som skulle motta lasten. Och så fick jag en lapp där han sa, ta emot den här hälsningen, sa han, och läs detta fantastiska ord, sa han. Jag vill ge dig en hälsning, sa han, en härlig hälsning, ta emot det här. Och när vi kom ut i skogen så slog vi upp det här ordet i Mats nytestamente. Och då stod det som jag läste här. Gå in genom den trånga porten. Det stod, men den port är trång och den väg är smal som leder till livet. Och det är det som få som finner den. Halleluja. Ett härligt ord. Och jag tänkte, är det en annan versindelning i Rumänien? För det är ju det i Ryssland när det gäller i alla fall saltaren. Och så 2 år senare när jag var en plats och mötte den här mannen igen och då var det tillgång till en tolk. Och jag tänkte, jag må höra mer om... Minns du, sa han, att du fick ett fantastiskt ord av mig? Ja, så det minns jag, sa jag. Och vill du läsa det? Och så bad han tolken läsa. Och så var det ju det här. Och du vet att då såg jag det när han läste. Men den port är trång och den väg är smal som leder till livet. Tänk,
Han levde under förföljelse. Han visste inte varje kväll vad han skulle ge barnen att äta på morgon. Han levde under fruktansvärda förhållanden. Och han läser om den här porten och vägen och sitter kvar med att det leder till livet. Jag lever i ett välfärdsland och läser samma text och sitter igen med trång och smal. Alltså, jag inser ju hur lite jag har förstått. Alltså, min vän, hör på honom som idag kallar dig att välja den trånga porten. Inte följ med den allmän religiösa mängden, men följ revolutionären Jesus som kräver allt och ger allt. Alltså, låt inte en marknadsanpassad, kravlös kristendom hindra dig att söka den Gud som kan fylla ditt liv med mening och med ljus. Jag har kommit, säger Jesus, för att du ska ha liv och ha överflöd. Alltså, välj den trånga porten. Den port där det är trångt för egoismen och själviskheten, men vidöppet för andens kraft. Lev andens nya liv. Paulus, han uttrycker det så här när han skriver till de troende i Thessalonika. Hör, redan när vi var hos er sade vi er i förväg att vi skulle få lida. Och så har det också gått, som ni vet. Han är en plats, de grundlägger en ny församling och det blir undervisat till de nya troende att nu kommer ni att få lida. Vi har ett budskap till er. Vi representerar Jesus som säger följ mig, och om ni svarar ja på den här kallelsen så kommer ni att få lida. Och så skriver han sen, minns ni när vi kom så sa vi att ni kommer att få lida, och så har det också gått, som ni vet. Så nu har de gjort den här erfarenheten. Och då är jag tillbaka där. Jesus lockar inte med guld och gröna skogar. Han säger inte följ mig ska du alltid vara frisk. Han säger inte följ mig ska du slippa ekonomiska problem. Men följ mig och jag ska aldrig överge dig. Han försöker aldrig dölja hur trångt och smalt det är. Alltså, ibland kan det höras ut i förkunnelsen som om att den här smärtan, den hör inte hemma i ett kristet liv om man tror starkt. Jag har mött människor som har sagt att om man tror starkt nog ska man aldrig vara sjuk. Jag vet inte hur de läser, men påstår det, har du hört? Och om jag sliter med min ekonomi, då är det något som är fel med min tro. Och alltså, i själavården har vi inte haft så lite reparationsarbete på grund av det. Med några sårade, kämpade själar som trodde att Gud var helt borta. Och som nu strävar och kämpar och upplever tron som en prestation, inte som en tillflykt. Jag är porten, säger Jesus. Om någon går in genom mig ska han bli frälst. Det är det handlar om. Inte hur lättvind vägen är. Jag är porten. Om någon går in genom mig ska han bli frälst. Och det är det handlar om. Tjuven kommer som sagt bara vara stjäla, mörda och ödelägga. Jag har kommit för att de ska ha liv i överflöd. Jag vet inte om jag har nämnt det här, men då får ni överleva att jag stammar. När man är så gammal som jag så händer det man säger ting flera gånger. I alla fall påstår frun det. Ja, vad var det jag skulle säga för någonting? Är det någon som kommer ihåg det? Jo, det var den här gången i Kristiansand. Jag gick på någonting som heter Markens, det är ett område där. Och så kom det en ung man och så sa han, hallå gamla svensk, hur går det med dig? Jo tack, sa jag, min bägare flödar över. Är du högmodig, sa han. Har du hört? Är du högmodig? Jag tog nästan till tårarna. Inte för min del,
men för den unge mannens del. Och jag sa, kära Gud, vad har den här mannen för en gudsbild? Hur ser den här mannen på dig? När han säger att när en fattig syndare på Sörlandet i Norge står fram och säger att den är Gud som har lovat ge oss liv i överflöd och att vår bägare ska flöda över. När den här syndare säger Gud har hållit sitt löfte, så skulle det vara högmod. Alltså det verkar som det är massor av människor som inte anar vem Gud är och vad han önskar göra. Jag ska prova att avsluta före jul här. Jag hade en dikt jag skulle läsa. Jag vet att jag håller på för länge, men det gör ingenting, för jag får inte komma igen hur som helst. Så jag tar ett par minuter till. Nu ska vi se här, sidan 96 står det. Den första dikten är en dikt som skrevs för en del år sedan, ganska många år sedan, i en verklig kris i livet. Då det var tungt och svårt, och själafienden sa till mig att bara sluta som predikant och sluta och ropa ut evangeliet, så blir det mindre bråk och du ska få ro. Och jag hade så lust att ge upp. Och jag fick inte sova. Och så tänkte jag går ut på mitt arbetsrum och gråter ut för Gud. Men jag kom inte så långt. När jag gick genom huset så passerade det så kallade allrummet, så följde jag bara samman på golvet där och gråt inför Gud. Jag kunde inte ens forma ett ord till bön. Jag bara gråt. Och då mötte Gud mig och rörde vid mig. Och så kom den här dikten till. Jag hörde ditt följ mig ljuda och greps av ditt rikes glöd. Du ej ära, ej guld kunde bjuda eller lova mig frihet från nöd. Du sa du skulle mig sända som ett får bland ulvar i mängd, och ofta skulle jag känna som om varje utväg var stängd. Genom tårar och mörker mig lära att du är mitt enda ljus. När du kommer mig innerligt nära, likt den rofyllda vindens sus, där i den stilla stunden jag rör vid din mantelflik och ropar från hjärtegrunden, gör mig mera dig lik. Om törnerna än blir flera och oron kan trycka mig, jag vet att smalnar stigen allt mera, jag kommer blott närmare dig. Låt mig, o Herre, få glömma mig själv och det som är mitt, så din fullhet i hjärtat får strömma. För riket, ja, riket är ditt. Låt var tanke i blodet få renas och var handling ledas av dig. Ja, låt oss så helt förenas att din ande helt uppfyller mig. Och så en kort dikt som heter Du gav. Du gav mig ditt ord, du gav mig ett kall. Jag prisar dig, frälsare god. Du reste mig upp från djupaste fall och köpte mig fri med ditt blod. Du gav mig din nåd och gränslöst du gav, min djupaste smärta du tog. Härliga sanning, bottenlösa hav, det var ju för mig som du dog. Herre, jag ber att rätt igenom min brist och skröplighet något av ditt följ mig ändå kunde ljuda till någon själ som lyssnar ikväll. Kunde det här ropet höras in i något människohjärta? Följ mig. Det är du, Herre, som kallar och säger följ mig. Välj porten som är trång
och vägen som är smal. Och jag garanterar dig att du ska få erfara den leder till livet. Tack för din godhet, din nåd och din frälsning. Och tack att jag ska få lov att vara med i ditt rike. Amen.